Handball är ett pedagogiskt rörelsekoncept där målet är att aktivera barn och sitta här på nya kreativa sätt. Jag heter Olivia Mellegård och jag spelar handboll. Jag är vänsterkant och spelar i Sävehof och i svenska landslaget. Jag tror att symbolvärdet i att man ibland tar ner glappet mellan de stora stjärnorna och barnen ute på skolgården eller i föreningen, jag tror att det kan vara jätteviktigt. Och att Olivia vill vara med på den här resan, att hon vill ställa upp som ambassadör, det tycker vi är otroligt kul och viktigt för svensk handboll. Att vi har de stjärnorna som stimulerar barnen och inspirerar. När man pratade om med lagkamrater hur de startade med handboll, och då var det just det här mötet ute i skolan när någon A-lagsspelare kom ut och tränade lite handboll och gav en lapp så hur det var, kan komma på nästa träning. Så man ser ju att det ger en effekt. Ja, handboll vill ju få in barn och unga i idrott tidigt. Och vi tänker så här, att för oss så handlar det väldigt mycket om maten vi erbjuder, en del av människors hälsa. Men hälsa har ju också nödvändigtvis att det är fysisk hälsa, det är social hälsa, mental hälsa. Idrott, kanske framförallt lagidrott, främjar de här delarna på så fint sätt. Så att barn ska få chans att komma in i idrottsvärlden känner vi är jätteviktigt. Och vi är väldigt, väldigt stolta över det här samarbetet med Handball som främjar alla de här delarna på ett så bra sätt. Jag tänkte, ser ni något speciellt ord på bollen om ni läser? Glädje. Glädje. Schysst. Schysst. Mm. Framförallt det här med glädje och engagemang är någonting som gör att du orkar och gör det till en rolig sak. Om det blir för allvarligt så blir det inte roligt. Det är ju den lagkänslan man vill ha, och glädjen att uppnå någonting tillsammans och känna de känslorna är väl det som gör att man orkar med. Tanken är att barnen då spelar handboll eller rör sig med en grön mjuk boll. Vi försöker skapa rörelseaktivitet som är öppen för alla, kanske de som vanligtvis inte vågar. Och då har vi schysst, glädje, tillsammans och respekt. Och det jobbar vi med i aktivitet, i samtal med barnen, men också i allt material vi faktiskt tar fram inom handboll för att hjälpa till pedagogiskt när vi jobbar med barnen. Det här är ett initiativ som vi på Lidl gör för att våra barn och unga ska få känna sig som landslagsstjärnor för en dag. Det sker i samband med damernas handbolls-VM i Skandinavien i Göteborg. Och det är ett samarbete med föreningar som ingår i handball. Under dagen så kommer de få verkligen vara landslagsstjärnor för en dag. De är ju alltid stjärnor, det måste jag tillägga i det här. Alla barn är ju stjärnor. Men just den här dagen så kommer de dels att få vara med på uppvärmning. De kommer vara med i en station som handlar om pedagogik och lite teknik och taktik kopplat till handboll. De kommer vara med och spela. Och sedan också någonting som jag tror de flesta inte varit med om, det är lite mediaträning. För när man är landslagsstjärna så träffar man ju pressen. Sedan har vi också en station som handlar om hälsa och kost. Och det här är någonting som vi på Lidl brinner lite extra för. För vi tycker att alla ska ha chans att kunna äta riktigt god mat till bra priser. Och det här är också någonting som vi vill gärna inspirera barnen till under den här dagen. Det här samarbetet med Lidl gör ju att vi kan stärka upp den ordinarie verksamheten och lägga på ett häftigt initiativ på mästerskapet. Och så får vi se en landslagsspelare, Olivia Mellegård, möta barnen och få följa henne och sen helt plötsligt se henne spela också. Så det blir ju, tycker jag, en häftig resa där handbollen är med både i smått men också upp på den här stora internationella scenen. Och det ska bli häftigt att följa barnen in i arenan. Om vi säger, när ni läser ordet respekt, vad tänker ni på då? Respekt är att man inte, om man inte visar hänsyn ska man sluta med det och man ska alltid vara snäll. Och du, vad tycker du med glädje står för? Att man har kul och man kör olika kula leker. Har ni testat att fånga den när ni sitter ner? Så kasta upp den och så fånga. Oh! Bra, stabilt. Vill ni gå ner några? Jag blev så rädd när ni är så högt upp. Vill ni gå ner lite? Schysst. Glädje är typ när man har roligt att spela med några vänner. Eller man kan ha roligt hela tiden. Man behöver inte spela med vänner hela tiden. Men du kan ändå ha roligt. Bra! Och här får du... Hej!
Yay! Det betyder oerhört mycket. Jag tror framförallt den här med tillgängligheten till att göra det möjligt till att utöva sporten. Och det är ju väldigt viktigt för mig. Jag har ju studerat idrottsvetenskap och intresserat mig för de här ämnena. Så för mig är det personligt väldigt, väldigt viktigt.